tillbaka på Mattorget och på besök hos Arla. Och tillbaka med dig, Henry. Och tack så jättemycket. Jag tänker att hur trevligt det än är att pratas vid med dig, så ska vi nu skifta fokus och prata lite med Kerstin här, som är mjölkproducent, mjölkbonde. Kan inte du bara berätta lite om din gård? Ja, jag börjar väl säga välkommen jag också, för jag äger ju det här, Arla. Jo, jag är mjölkbonde på Öland. Och jag har varit mjölkbonde i 25 år. För 4-5 år sedan så byggde vi en ny lagård med 2 robotar. Så vi har 160 mjölkkor, massa kvigor och stutar. Om man tänker 160 mjölkkor, för mig som borde veta eftersom att jag kommer från Västmanland. Men hur mycket mjölk produceras det då? Vi säljer varje år 1,5 miljoner kilo mjölk från våran gård. Ska jag ta hela Öland så produceras det 140 miljoner kilo mjölk på ön. Hur mycket mjölk dricker ölänningarna för att göra med allt det där? Ja, alltså de måste ju hinka i sig 7000 liter mjölk, och det gör de ju inte. Och därför vet jag ju att alla vi ölänningar som är Arla-ägare, vi vet att vi måste ha Arlas hjälp att sälja mjölken från ön för att hålla det öppet. Det där är ju fantastiskt. Liksom, vad är det som gör att Öland är en extrem mjölkproducent? Ja, men jag tror att vi har många väldigt, väldigt duktiga bönder. Sen är det ju också så att det finns inte så mycket annan industri. Utan vi har valt och peppat varann och satsa på mjölken. Vi har bra marker för det. Just att Öland är liksom Sveriges liksom så skafferi på många sätt. Det är ju ganska fascinerande. Vi har ju sett lite andra grödor som kommer därifrån. Finns det några andra sådana högproducerande områden i Sverige? Ja, det finns det, men det är också lite speciellt att använda till exempel Öland och Ölands ursprung. Så vi har just börjat med alla ostarna som kommer från Kalmar, att de marknadsför att de kommer från Ölands mjölk. Och det är någonting viktigt för svenska konsumenterna att tala om det. Men man kan säga att i vissa delar i Sverige finns det förhållandevis mer mjölkproduktion än i andra delarna. Och det har vi också på västkusten, har vi Halland till exempel också, en viktig område var vi har mycket mjölkproduktion och var vi marknadsför Hallands mjölk till Kvibille till exempel, som är en jättelokalt producerad ost på Hallands mjölk. Det där är ju väldigt fascinerande. Du, vad tänkte jag säga, vad är det som står på tur härnäst nu liksom hemma på gården? Vad är det som händer? Ja, nu börjar vi ju rigga för våren. Vårbruk börjar stängsla i den mån det går för vädret då, för att djuren ska ju ut. Sen vad det lider i april släpper vi ut ungdjuren. Korna kommer ut 1 maj. Ja, det ska köras gödning och gödsel och plöjas och sås. Och, ja, det är mycket på gång. Det låter superfascinerande. Då vill jag tacka så jättemycket för att vi kunde pratas vid och lämna tillbaka till tävlingsgolvet. Vad händer där?